can record this in here. Yeah. Okay. Det var så här, endast för kvinnor också. För de som kunde röra sig ner i metron. Nu är vi liksom inne i civiliserade kaosen. Kommer upp ur metron. Does the driver know where we're going? This time? Yeah? Yeah. Okay. Same name. This is a rickshaw. And there are some bicycle rickshaws. Yes, bicycle rickshaw. This one is the bicycle rickshaw. Okay. We are here in the electric. You know, and they brought all these things from all over the world, actually. All over the India and also from world. Because you can find the most of the almonds they bring here from, you know, Kabul, which is in Afghanistan, Kashmir, which is northern state of India, also from California. So they bring here from everywhere. Okay. You know, and the name of this spice market is Khari Bauli. You know? We call it Khari Bauli, and this place is known by Khari Bauli. Different spices, great proportions. To get one cooking for meals in India, we call it curry. Mm-hmm. But curry is only a sauce. In India, we do not use it. Ah, okay, okay. Because we got better options. Mm-hmm. If I'm cooking vegetables, or if I'm cooking lamb, or if I'm cooking chicken, that's a different mix. Mm-hmm. For every meal, it's a different flavor. For every meal, it's a different mix of spices to create that flavor. Ah, okay. That is why Indian food is so much better when you eat in India than outside, because every meal has got dedicated spice mixed to it. Mm-hmm. So, but India is a land of many cultures. If I'm cooking chicken in a certain manner in North India, it's going to be very different in East and West and South. Mm-hmm. So for every of these meals, if I'm cooking butter chicken or rice, lentils or cauliflower, fish or chickpeas, it's a different mix again. Nu var så inne i det sneezy market och alla står och nyser och hostar där. Men det är egentligen chili-marknaden. Det är väl en anledning varför alla nyser. This is chili too? No. This is black cardamom. Black cardamom. Ja, chili överallt. Okej, nu ska vi upp i någon trapp här på chili-marknaden. Oj, vilken utsikt! About this building. Så nu är vi uppe på taket på den här chilimarknaden. Så det är liksom här nere som chilin kommer från. Så folk andas chili här. Han andas chili. Chili överallt här nere. Den här platsen är tydligen känd i så här Hollywoodfilm. Här då.
हुसन दबार मुंडिया तू बच के रही नी तू हुने हुने होई मुटियार मुंडिया तू मिस यासन फन det är jävla sjukt. Är du med eller? Ja, då stannar ju. We just follows you. Just a little bit back. You know, this is why I says you should have three things. Nobody follow the rules here. No. No, I don't stand that. So now, good luck. You have to use your good legs and good eyes and also good luck. I don't think it works. This is the good work. They are, you know, taking all the vehicles who are like parking illegally on the road. Are there red lights here? Yeah. Okay, yeah, so they use red lights. That, everyone that's good. See. Now this come. We made it! Klarar så går över en stor trafikerad väg. Trodde jag aldrig. Så det här är The Red Fort. Det är byggt av röd sandsten. Av samma person som byggde Taj Mahal. 628 byggdes det. Och det tog 7-10 år att bygga. Och ni kan se det på de här små... här, att det är 7 stycken, en för varje år. Det är här de firar sin nationaldag bland annat, presidenten kom hit. Alla kollar så sjukt mycket på den här, men det är väl för att man är den enda vita liksom. Men det är sådär, vart man än går så kollar man, nu kollar man ännu mer när jag håller upp den här. Så jävla häftigt här alltså. Det här är alltså utsikten från balkongen. Vi står nu på den 20:e våningen. Remember, give one and other hand angry. Yeah, this one. Shit. Yeah.
Oh, det var. Men move. Det här är så jäkla coolt tycker jag. Det här är. Det är coola i läskiga. Ja, men kille. Det är sina händer liksom. Ja, jävla gubbarna som bara. Ja, man går alldeles till. Va? Får inte klappa dem om vi inte har någon bananproblem. Nej. No. Duktig du var, Albert. Jag vet inte hur det är. De här aporna gillar inte heller kusten. Den här lilla mannen här, Oskar, han verkar ganska... Som längre gen. Kolla honom va? Yes. Kolla, jag får så ansiktsigenkänning på deras ansikte. Yes, fort och take kursen va? Aperna är lite rädd för den här kossan. No. Yes, now. Kommer det cool här också? Vet inte upp den. Vad bra du, Evert. Men aporna gillar inte henne. Ta inte på den. Vilken svamp. Hej. Hej. Bra, Evert. If you want seen them, then... Can we go to Pentagon? Apmannen. Mannen som kan tala med apor. Vill du ha? Vad har du? Du har ju massa, jag vet, men du kan få lite mer om du vill ha. Vill du ha? Okej. Okay. Måste ju göra mig av med de här nötterna. Här. Vi får här. Så. Jag vill inte ha den. Kalasar på det där för dig själv. Jag tar alla. Jag har lite mer. Nu kommer kon också. Det är en kaos kan jag inte. Den där mannen ni såg där som pratade om apor, han är tydligen en pilgrim som bara lever där liksom. Han har ingen familj utan han lever bara med aporna och tror liksom, alltså, stark tro. Alla de? Ja, alla de. Men den här, han är inlindad där som jag fick. Lite häftigt. Så nu fick vi jordnötter som vi ska kalla oss på ikväll. Vill ha lite mer mamma? Mer mat? Yes. Yes. Som potato kanske? Yes. And would you like lady finger? Yes. Yes. I'll try it.